Objev nummer 23. För funktionen f, där f av x är lika med kx plus m, gäller att ni har två begränsningar där. Så vi behöver, som ni ser där, så har vi f av x plus 2. Det betyder, om vi har ju f av x är lika med kx plus m, det betyder att vi har hela den här som vår x egentligen. Så har vi k multiplicerar med x plus 2, den. Alltså den här, hela den där, är egentligen vår x. Så jag skrev det också. Jag substituerade då x plus 2 i x. Och därmed m, så man räknar den, vi har kx, och därmed 2k plus m. Så om vi kan räkna den här nu då, om vi räknar den så har vi f av x plus 2 är kx, och därmed 2k, och därmed m. Och sen minus f av x är kx plus m, så har vi kx plus 2k plus m minus kx minus m. Är lika med 3 ska det vara här. Är lika med 3. Så kx och minus kx är 0. Sen m minus m är 0 också. Är lika med 3. Så vi 2k är lika med 3. Dividerar med 2. Dividerar med 2. Så har vi k är lika med 1,5. Då har vi hittat k redan. Då behöver vi bara m. Och vi kan använda den här. Vad den säger, när vi har x är lika med 4, så har vi i som är 2m. Så har vi, när vi använder här, 2m är lika med k, det är 1,5. Och sen x är 4, jag använder den här hela tiden, jag går tillbaka på den. Så alltså i eller f av x är lika med 2m. Är lika med 1,4 gånger 1,5 gånger 4. Alltså x är 4. Som vi har nämnt där. Och därmed m. Så ser vi att vi har bara ett m är en variabel. Det är m. Så tar vi båda led med m. Så har vi m är lika med 6. När vi vet vad det är k, vi vet vad det är m, så vi kan ha f av x är lika med 1,5x, och därmed 6.